Ja, halvmånen måste ju stå inne för hon får ju sån här ont i fötterna sjuka annars. Och då när hon kom hit va, då öppnade hon dörren precis som hon ville, så här va, bara liksom, och bara sprang. Man kunde inte stå så här med dörren öppen och så där va. Och det var jättejobbigt, för det gjorde lite ont när hon sprang rakt över. Det kliade i huvudet och sådär med hovarna i huvudet på honom och sådär. Och då tänkte jag så här: jag lär henne att stanna! Haha! Men då är det ju sådär va, att hon kanske blir kränkt. Men då sa hon till mig så här: nej, jag blir inte kränkt. Jag blir trygg av att människan talar om hur det ska vara. Haha! Och praktiskt! Ja! Hon blev inte kränkt! Nej, vad bra. Nu hör man någon skrika där borta. Nej, det är inte så farligt. Tysta! Nej, jag sa till hundarna. Ja, visst. Gud vad de bankar där borta. Ja, titta fina hästen. Så!